Hello Kumla, det är Fifi Seberg Hagen, live and direct från Monterey, California. Nu händer det grejer, Kumla-kalaset, 20 augusti på Kumla Torg. De har fått dit 3 av Sveriges största artister. Det är Klara Hammarström, det är Magnus Karlsson och så är det jag, Nisse Berghagen. Jag står inte med på affischerna, jag vet inte varför. Det kan vara för att de är rädda att det ska komma lite för mycket folk om de vet att jag ska vara där. Men jag ska få inleda hela kalaset klockan 10 på morgonen på Kumla Torg. Och sen lite senare värma upp inför Klara Hammarström nere på scenen vid sjön. Kan det bli bättre? Vi ses i Kumla 20 augusti. Bye bye!